centralbankerna fortsätter att påverka humöret på världens kapitalmarknader. Under augusti så signalerar den amerikanska centralbankschefen att de håller fast vid en åtstramande politik. Det här tolkades negativt utav aktiemarknaden som hade byggt upp förhoppningar om en svängning till mindre aggressiva räntehöjningar. I USA så har arbetsmarknaden fortsatt att visa styrka, men samtidigt så växer oron för att inflationen biter sig fast i både USA och Europa. Framförallt till följd av de höga energipriserna. En fortsatt hög inflationstakt kombinerat med risken för en ekonomisk inbromsning gör att vi förväntar oss mer negativa signaler från företagen. Och i ett sådant läge förväntar vi oss en svagare utveckling på börsen trots att företagens vinster var goda i det andra kvartalet. I nuläget så anser vi att en underviktig aktie relativt räntor därmed är motiverad. På räntesidan så föredrar vi korta räntor då vi förväntar oss att räntorna kommer att fortsätta stiga framöver, vilket påverkar prissättningen på långa ränteplaceringar negativt. För att öka avkastningspotentialen i våra portföljer behåller vi våra investeringar i tillväxtmarknadsobligationer. Under året har dessa obligationer gett oss en bra avkastning då de har en hög ränta samt att de gynnas av en svagare svensk krona. Målbilden för vår förvaltning det är att generera en finansiell avkastning och en planetär avlastning. Därav har vi exempelvis investerat i fonder med exponering mot hållbar energi eller innovativa lösningar i vattenfrågan. Den ökade oron för energiutvecklingen driver på inflationen, men det ger samtidigt stöd till våra investeringar genom hållbar energi, som hittills i år har haft bäst utveckling inom våra aktieplaceringar. Och med det så tackar jag för mig och önskar er alla en fortsatt bra dag.